Ja, Soran, kan man börja med att säga varmt välkommen tillbaka till Djurgården. Ja, vad kan man säga? Bara tack så mycket, och jag är väldigt glad och stolt att jag är tillbaka och hoppas ska kunna tillföra utveckling av Djurgården, den nya Djurgården som vi kallar det för. Men det kan inte ha varit ett helt lätt beslut när du får frågan, för att har man någonting egentligen att vinna, eller känns det inte att du har mycket att förlora? Naturligtvis, jag har funderat väldigt mycket, men i grunden att jag tog beslutet berodde på att jag tror att de här spelare Djurgården har väldigt, eller mycket, mycket högre kapacitet än folk tror. Och hade inte jag trott på de här spelare, hade inte trott att det går att göra ett bra jobb med dem, då hade jag inte tagit jobbet. Och det är just det är din specialitet, utveckling? Det var ju lite tanken när vi började prata om det här, och eventuellt om jag skulle vilja komma tillbaka, så att vi måste tillbaka utveckla spelare. För som sagt, det känns att de här spelare har väldigt, väldigt bra grundkapacitet. Men det hjälper ju inte, de måste utvecklas och följa liksom de andra slagutveckling. För att utvecklas inte vi, så stampar vi på plats och så kommer vi inte fram och når inte de framgång som Djurgården vill att vi ska ha. Blir det radikala förändringar med dig och André vid rodret? Radikala förändringen, det vill inte kalla det för, men naturligtvis det blir en annan träningsmetodik, det blir en träningsinnehåll, och naturligtvis det blir en annan sätt att instruera, och allt vi kommer att göra det är att sätta spelaren i centrum och se till att varje enskild spelare utvecklas. Vi är medvetna om att några kommer utvecklas bara 10%, men några kommer utvecklas 50%, men får vi bara utveckling på varje spelare, så tror vi för att på köpet i framtiden får vi också ett kollektiv som är välutvecklat, skickligt och som kan spela fotboll på det sättet som Djurgården vill, Djurgårdens fans, sponsorer och inte minst alla andra som gillar fotboll. Hur får man spelarna att hoppa på det här tåget? För det är ett tufft jobb som krävs, för jag har ju sett dig in action tidigare, du kräver mycket. Ja, det gör jag, men sen gäller det också i den första skedet, så både André och jag ska jobba som någon slags säljare och sälja in de här idéerna vi har till spelare och få spelare att inte bara köpa våra idéer utan tro på det här. Och som jag sa till spelare, de måste tro att det är Djurgården, den förening som kan utveckla dem, att det är just vi som ledare som kan utveckla dem. Tror de på det så kommer jag att göra och kommer att lyckas. Och ett bra försäljningsknep du har lagt till det nu, det är lite Göteborgs dialekt, så det låter lite så här vänligare också. Ja, jag vet inte om jag låter. Jag kanske låter vänligare, och jag är ju vänlig, men naturligtvis jag kommer att ställa krav på spelare, för att spela i Djurgården är ju inte samma som spela i en annan föreningen, och spelare har valt själva att spela i Djurgården, och då är de här reglerna som kommer att gälla. Och naturligtvis vi kommer att involvera våra spelare i vissa beslut, men det stora beslut kommer jag och André att ta, och sen ska vi bara följa det. Så det finns ingen liksom genvägar, vi ska inte kompromissa, utan det vi kommer överens, det ska vi driva igenom. Hur kul kommer du att vara Djurgårdssupporter i år? Ja, det är ju alltid roligt och att vara Djurgårdssupporter, och våra supportrar kan förvänta sig att vi får ju spelare som mår bra, vi får spelare som visar bra självförtroende, och undan för undan de kommer att få spelare som är bättre utbildade, spelare som kan leverera mycket, mycket mera, och spelare som kan göra dem mycket mer glada än de här senaste åren. Vad blir man gladast av? Vinster med ful fotboll eller lite sämre resultat och roligare fotboll? Vad är viktigast? Naturligtvis, det går ju att diskutera. I grund och botten är ju alltid de där tre poäng som man ska ta. Men jag tror att både vi i Djurgården och våra fans är överens att vi ska inte se motsatt förhållande. Att spela bra, underhållande och resultatet. Utan jag påstår och tror att jag har de andra med mig att det går att spela underhållande fotboll och nå resultat. Hur snabbt tror du man kan lyckas med en sån här liksom och sätta sin prägel på laget och få det att liksom bli ett fungerande system? För ni ska bygga från grunden. Ja, naturligtvis. Det kan ta väldigt svårt att gissa exakta tiden. Det kan ta allt från 2 till 3-4 år. Men det som är intressant att se utveckling, att se att vi gör framsteg under resans gång. Men som sagt, jag skulle vilja påstå att de här spelare i grund och botten är ju bättre än de spelare vi började jobba 2001 när vi kom upp till Allsvenskan. Så potential har vi. Så det kommer att ta sin lilla tid. Och det kanske är det allra svåraste som kommer att bli. Det är att förändra spelarens sättet att tänka från kanske lite mer defensiva
sättet att tänka lite mer offensivt, eftersom vi har anfall som spelets idé. Och det där kommer bli process, och vi är medvetna om att spelare kommer att hamna i olika faser där man inte kanske glömt det gamla och inte accepterar det nya heller, så det blir lite kaotiskt i deras skalle. Men när vi tar oss igenom den perioden, så tror jag att spelare kommer att bli bra och kommer att må bra. För kaos, det är något som du kan skapa? Ja, kaos och kaos, men jag har koll på kaoset. Men naturligtvis, vi kan ju inte strukturera allt. Vi kan ju inte ge spelare färdiga svar på allt, utan de måste utifrån sin egna förmåga kunna lösa situationer ute på plan. Och det är också en del av arbetet, skapa spelare som är självständiga där ute på plan och inte beroende av något system, utan att man kan lösa situation, man kan klara av situationer mot en både anfalls- och försvarsmässigt, och en spelare som litar på spel i det, en spelare som litar på sitt eget skicklighet. Samarbetet mellan dig och André, hur väl känner du André som tidigare? Klart att vi har känt varandra, men inte så noga. Men nu har vi umgått så intensivt senaste dagar, så jag tror att jag har ganska bra koll på vem André är och vad han står för, och samma sak gäller honom. Vi har pratat väldigt mycket fotboll, vi har ju exakt samma sätt att se på fotboll. Naturligtvis, vi är så olika som personer, och det är väl mening också att vi ska komplettera varandra och att spelare ska kunna få en del av min och hans kompetens och på så sätt få en komplett utbildning. Vilken spelare tror du att det ska bli mest spännande att arbeta med i Djurgården? Nu är det kanske tidigt att säga, men det finns ju några spelare som jag tycker är väldigt, väldigt bra i grunden, alltså grundpotential. Det är naturligtvis Sebastian Rajala också, som har visat det gjort, trots allt de är målen. Blir väldigt spännande spelare. Naturligtvis Micke Dahlberg också, för att folk gnäller att han blivit uttaget till landslaget, men landslagsledningen är inte så okunniga när det gäller fotbollen. De måste ha sett någonting i honom. Och naturligtvis, det finns ju många unga spelare som kommer att få chansen, och vi kommer att ägna tid väldigt, väldigt mycket åt våra unga spelare och utbilda dem. Vad kommer bli svårast? Ja, jag var inne på det. Svårast blir att ändra spelarnas sätt att tänka. Att gå ifrån säkerhetstänkande, att gå ifrån det defensiva sättet att tänka och istället börja tänka offensivt, börja tänka kreativt, våga skapa och bli en skapande, en kreativ spelare. Tackar och stort lycka till. Tack.